Ja, dagen för dopparedagen höll jag på att säga, vi är igång. I alla fall dagen för nationaldagen, va? Ja, då får man räkna lite. Men ja, vilken kalender och såna här grejer. Ja, visst, visst. Ja. Så är det. Men ja, vi är ju de takterna av tiden nu. Ja. Mm. Det är det. Vilket är lite konstigt, nu är den 500 år gammal, men ja, begreppet Sverige har funnits längre än sånt. Ja. Ja, som en blixt från klar himmel en gång vart i Jönköping. Ja, det var det. Ja. Jag vet inte, jag kommer att tänka lite på Eriksson och Italien faktiskt. Ja, Erik. Ja, visst. Eller hur? Skifta årtal och grann. Ja. Hålla på och laborera med den faktiska historien. Ja, det är ett folkbildningsprojekt. Det är jordens inom tiderna största stingoperation som ligger till grund för den här folkbildningen. Det gäller att få människor att få en bild, ja, som väcker en känsla, som självbilden väcker en självkänsla. Ja, och vi har en hel del att prata om. Mycket konstiga grejer, alltså. Historiens gamla vingslag. Och jag blir fullkomligt nerlusad med sådana här bilder på olika kungligheter. Jag har ju aldrig varit sådär jätteintresserad av det. Jag märkte det. Mm. Och nej, jag är inte heller sådär jätteintresserad. Men det finns det i alla fall en avdelning på bloggen som heter Kungligt fotoalbum. Ja. Och det verkar ju jättekonstigt alltihop det här. Vi skriver alltså den 5 juni 2024. Det är piglördag mitt i veckan och det är alltså dags för ett onsdagsmys. Lite ekivokt på slutet också. Mm. Mm. Ja, det är stora förändringar på gång uppenbarligen. Och nu gäller det att man tänka. Man kan få det intrycket, ja. Mm. Precis, alltså. Och vi som blev i en monarkisk demokrati som inte väljer kung i och såna här grejer. Kanske ska fundera på varor extra. Kanske det är lilla hög tid för det nu. Vi har ändå levat i en sån konstitution ett tag nu. Ja, men kanske lite så, va? Ja. Ja. Och det har ju lett dit det har gjort. Ja, det har det ju gjort. Och som alltid ska ni ha det största av tack för att ni utgör den förändring vi vill se i vår omvärld. Och ni ska ha tack för gåvor på Swish och Patreon för att ni fördjupar på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Ja, inte vet jag. Alltså, det är ju rena jävla vänt i häcket det här. Alltså, men hänt i väcket kanske snarare. Ja. Vi börjar väl med en kungabild, det har vi aldrig gjort i alla fall, det tror jag inte. Ja, jag tyckte det var en lustig text. Den kungabilden. Ja, tyckte jag också, det var liksom den kom med där. Du kan väl då förklara det där lite. Nej, ja. Det kan jag inte riktigt. Det var ju konstigt att han blev aldrig riktigt kung på något vis där. Ja, Edvard. Nej, Filip. Ja, Filip heter han. Ja. Han som gick och dog här och stack all sina drottningar. Nej, han blev ju aldrig kung. Och anledningen är till ska stå här i texten och det är en bild på Carl Gustav och Silvia och de är inte med i texten. Nej, jag vet inte. Och då är det... Danmark och Grekland är med i texten. Ja. Mm. Det var väldigt märkligt det här, alltså. Kobrigota kan vi koppla lätt till i de här sammanhangen med Sibylla. Oh. Och så. Kan vi? Ja. Oh. Hagasessen och där, men jag vet inte. Det är jättemärkligt hur det här blev egentligen. Undrar om jag har koll på det där med ättelingen, alltså någon har. Ja, det kan man ju... en rörig jävla soppa. Ja, man kan nästan misstänka att man har det. Man kan säga, skulle AI titta ett fel i det där då? I förhållande till en lagstiftning som har varit och verkat gällande. Mm. Då kan det ju bli lite tokigt för de här kungafamiljerna på
liksom bara lite plötsligt så där. Ja. Mm. Har du sen DNA-grejer och sånt som visar att de är där släkt längre och inte varit på Google längre, men då har ingenting blivit bättre för dem på det sättet. Nej. Men det är det, alltså jag anser ju själv inte det går viktigt det här med blodslinjer och så, men de gör det, hela skiten är uppbyggt. Jo, men om någon av våra grundlagar då vilar på gungfly, alltså är det fler som kanske också... Om någon av dem gör det. Gills alltihopa då ändå fortfarande, eller gills bara den? Bra frågeställning. Inte, eller, ja, hur fungerar det där egentligen? Bra frågeställning. Har alla jurister verkligen glömt att titta på det där? Det är inte helt säkert att de har det. Nej, det är det ju inte. Men, det är väl men inte... helt säkert är att de inte sagt något offentligt. Det är helt säkert. Det är helt säkert, ja. Nej, det verkar ju liksom, de är ju på något vis väldigt, väldigt, ja. Etablissemangstrogna. Så kan man säga att de är på något vis lite av ryggraden i etablissemanget. Ja, eftersom inte finns manget själv med tona ryggråd så får de fylla upp det på något sätt. Ja, precis. Och det börjar ju konstigt sådär. Och det här är en sån grej som damlaget kan ta tag i, tycker jag. De gillar ju det här med namn och sånt där, sitta och diskutera i termer av person och sånt där grejer. Och nu ges det ju ett enormt utrymme för det, skulle jag vilja påstå. Mm. Det får man påstå faktiskt. Ja. Det måste man ju säga. Ja, vem vet, det kanske blir en revival för Damernas värld och liknande publikationer. Ja, och sen delade du den här med MLB-stjärnan Tucku Pita Marcano. Stängs av för alltid på grund av bettingen att spela på matchen alltså. Mm. Ja, han gjort den fulingen och det får han tydligen inte. Nej. Och i anledning av det så var det ju någon sån dag idag då att, nej det var inte, den 14 september 58 i Göteborg, Ingmar Johansson, ja, slog ut Eddie Machen with a stunning, ja, first round knockout, ja, still all time record. Mm. Aldrig har någon blivit utslagen så snabbt. Vad är oddsen för det du? Ja, det var ju det jag undrade. Oddsen för att det hände i Sverige när en svensk var inblandad dessutom. Det är inga höga odds. Men på själva matchen var det nog höga odds. Det kan vi tro. Ja, det kan vi tro, ja. Och på tal om Göteborg så var det ju en dödsskjutning där i natt igen. Och ja. Massa språkproblem på SJ. Och... Ja, men det går bra nu. Nej, det gör ju det. Mm. Faktiskt. Mm. Ja, märkligt det där. Gamla grejer. Sen dök upp en vilksisk grej i flödet också. Mm. San Marino där. Ja, det är där nysarna. Jag ågrar i en massa länder. 17 fakta du vet och 21 ibland. Och... Ja, fast 17. Ibland skriver de att du är 17, men då är det bara 16 ändå. Det är inte ågit till att det är helt perfekt än. Men det där är intressanta grejer. Mm. Och San Marino är ju... Det har varit en republik sedan 300-talet. 1700 år. Ja. Samma veva som kristendomen tog fort. Ja, vad konstigt. Ja, och gissa vad det var en kristenlirare som drog igång det. Jaså, jaha. Ja, det var kanske någon kristenlirare som kom på att kristendomen just hade blivit kapad av Konstantin Athanasius, jag vet inte. Det kan vara så. Mm. Nej, det kan ju vara så. Det är som sagt var ju den vevan, det hände mycket då. Ja. På de där grejerna. Ja, verkligen konstigt alltså. Och hur går det kriget mellan Ladonien och San Marino? Vad säger Paasikivi om den frågan? Och Ladonien är Lars Vilks utropade republik i Sverige. Och den är i krig med San Marino. Den är i krig med Sverige och San Marino. Mm. Lars Vilks, han hade jävla koll på de här grejerna. Alltså. Verkar så. Ja, verkar konstigt. Är han nog mer kall än folk i allmänhet? I alla fall, det verkar det vara. Mm, och så är det 17 facts om, eller 17 fakta om
som du kanske inte vet om Estonia, eller på sätt Estland i alla fall då, på svenska. Så försvann du. Gjorde jag? Nu frös du, försvann, ja. Ja, men jag är väl kvar nu. Du bara stillnat in och försvann det, men ja, nu är du kom tillbaka. Ja. Du sa något om Estonia som kommer upp, ja. Ja, och det är ju konstiga grejer alltså. Och de var först med E, ja, eller så att säga, E-val. Elektroniska val, ja. Mm. De är föregångare överlag så det när det gäller digitala saker, tycker jag. Mm. Först med online voting. Mm. Redan 25 alltså. 2005. Mm. Ja. Ja, och mycket skog har de, men de importerar mycket där. Ja, man vet ju inte. De kanske importerar från oss. Nej, jag har ingen aning om det. Jag vet inte. Sådana där saker alltså. Ja. Och det är det som är det största också. 17 fakta då, men det var 16 punkter. Ja. Vill man lägga till det? Därför man ska lägga till en 17 själv kanske. Jag vet inte. Det kan jag göra. Mm. Svensk närvaro har varit där länge. Mm. Det är den 17 punkten. Så kan man ju säga. Ja, det kan man göra. Men jag har också konstaterat att Estonia har inga egna sådana telekomföretag i stil med Ericsson. Ja. Ja, ja, och i Sundsvall går då kommunpolisen Henrik Blusi, han goes riks nu alltså, han går riksplanet ut alltså. Och som, han är nybliven fitpolis ju, så han har ju börjat kollat om det förekommer sexhandel och otillåten alkoholförsäljning på strippklubben i Sundsvall. Och då gjorde man ett tillslag. Alltså det var otroligt dyster och smutsig miljö, både fysiskt men även själsligt, säger polisen Henrik Blusi då, som ledde insatsen. Och kanske för många framstår som karaktärsmässigt och moraliskt föredömlig. Och jag ska inte säga att han inte är det, för det är i den han har hållit på i den utsträckningen, så det är fan för öga trovärdigt att det är möjligt alltså. Om det, med annat än att det är ägnat att dra uppmärksamhet till sig. Det är lite over the top det här med helt. Lite granne, ja. Men samtidigt med det sagt så vi är fan i Sverige nog alltså. Men det är de här tiderna nu så jag säger inte. Nej. Nej, men visst alltså. Det är väldigt konstigt det här tycker jag. Det måste jag fan säga alltså. Mm. Ja, tänk om konstigt. Det verkar inte bli någon större reaktion på det i allmänheten. Nej, det bara, han bara dyker upp där och är det inte det ena han gör så är det andra. Och sist så hade han ju snallat någon glädjeflicka stålar där. Då fick han lämna tillbaka dem och sådär. Ja, och så här gör han så här listor med folk som inte får komma in på krogen, för han tycker de tillhör tvivelaktiga gänget, eller vad man ska säga. Ja. Tvivelaktiga gänget, ja. Det är inte klubben man vill vara med i. Jordens största marknadsplats är valutamarknaden, det känner många till numera. Och vad händer då med den om alla har samma valuta? Den blir minst. Den blir obsolet. Ja, det blir ju lite grann. Och i anledning av det vill man att då från Liberalernas sida att Ingve ska utreda svenskt euromedlemskap. Och senast 29 bör Sverige skrota kronan och infört euron, skriver Johan Persson, liberal i Korv. Korv-Johan. Korv-Johan och Anna Maria Corazza Bildt alltså. Mm. Det var läget då, att de fick kräpt upp henne med i det. Mm. Ja. Ja, nej. Jag vet inte vad man ska säga om det där. Nej, det vet inte jag. Det vanliga, det spelar ingen roll vad du kallar det. Det innehåller tre komponenter. Mm, mm. Och de här enorma pengarna som finns i idrotten, det finns ju inte där om inte spelet finns där. Så är det nog allt. Mm. Och i Ryssland finns det en orimlig kommersialisering av sport, utvinning av pengar från familjer som inte kan ignorera, säger Vladimir Putin just nu.
i det här. Och då träffade väl ändå Khabib Nurmagomedov, han träffade väl Donald Trump när vi hade förra myset. Ja. Mm. Ja, det där är konstigt. Insinuerar du något? Nej, det vet jag inte, kanske lite. Men jag vet ju inte. Nej, nej, jag vet inte heller. Alltså, ja. Det känns nästan som en lite ledande fråga. Ja. Och sen kommer en sån här marknadsgrej igen som du måste förklara för mig, för jag förstår inte. Och bopriserna fortsätter att stiga och mäklare ser en ovanlig marknad. Alltså. Det är alltså inte utbud och efterfrågan längre som driver det här, utan eller är det boprisinflation man säger då? Är det det som gäller nu då? Eller vad är det som har hänt? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag är lika mystifierad som mäklarna. Jättegonstigt alltså. Mm. Man anser att en annorlunda dynamik utspelar sig just nu på vägen mot en mer normal bostadsmarknad. Vi verkar ha något så ovanligt som en köparnas och säljarnas marknad samtidigt. Alltså, vem är det som driver priset? Vad är normal bostadsmarknad och varför är det det? Ja, precis. Vad innebär det? Det är ganska normalt att bostäderna blir dyrare och dyrare och dyrare och dyrare tills det kraschar. Och så blir det billigt som fan och sen blir det dyrare och dyrare och dyrare och dyrare. Varför är det normalt? Jag vet inte, Conny. Jag fattar. Men normalt är det. Det är så det har varit. Ja. Det kan ha någonting med monetärmekanik att göra. Man kan, det kan, det kan ju ha det. Alltså, så här. Ja. Utbudet är ovanligt stort, men det görs också fler affärer och priserna stiger, säger Mäklarsamfundets vd Oskar Öholm. Ja, det är ju väldigt konstigt. Förresten, har inte Ingve sagt någonting om den svenska ekonomin och bostadsmarknaden och bostadslån? Jo, han sa något så konstigt som att vi kan inte bara sitta här och låna oss rika liksom. Ja, det var konstigt sagt. Det är klart vi kan. Ja. Ja, det kan alla. Varför ska man inte kunna det? Nej, jag vet inte. Fattar inte det här alltså. Nej, det här är jätteskumt. Ja, och nu ännu mer sådana här konstiga valgrejer. Trumpvänliga advokater åtals för valfusk här. Ja. Vi får till oss i svensk media och det stämmer ju alltså. Det är så, det stämmer helt klart. Det händer andra saker också. Tänk om det är andra som har valfuskat på just det här sättet också, dessutom. Oj, oj, oj. Ja, det ser ju tokigt ut om någon media har missat det, är så bara. Ja. Ja. Så kan det väl inte vara? Nej, det kan det inte vara. Han Merrick Garland där verkar ju inte gå något bra alls. Jag såg något förhör där med Matt Gaetz. Ja. Alltså. Ja, det gick inget bra alls. Nej, det kan man inte säga. Och jag menar, han brukar faktiskt hålla masken ganska bra, Garland, men det blev han upprörd. Ja. Liksom bara, det är falskt. Inkorrekt. Ja. Jag såg även Fauci bli utfrågad av flera stycken. Niklas och det var han med, men Jordan såg ju nöjd ut. Han blinkade med ögat och flinade på slutet. Ja, precis. Ja. Och det tror fan, ja, men nu sitter de och ljuger under er. Det blir ju roligt för dem. Ja, det kan ju bli det. Spännande helt enkelt. Och de här monarkiska, konstiga galjonsfigurerna. Märklig grej som är här. I december förra året meddelade hovet att de kommer att behöva spara 20-25 miljoner kronor efter att kostnaderna stigit mer än anslagen. Det innebär att flera besöksmål, varav flera kungliga slott som tidigare haft öppet för visning, kommer att stänga. Under nationaldagen tvingas kungahuset nu även att ställa in firandet öppet slott, rapporterar Aftonbladet. På nationaldagen den 6 juni brukar slottet även öppna upp portarna till inre borggården. Det sker tyvärr inte i år på grund av att slottsstaten har ett besparingsbeting för att få ekonomin i balans efter bland annat pandemin och hög inflation, säger hovets informationschef till tidningen. Jag känner väl någon sådär, ett par stycken i alla fall, men någon av dem känner lite närmare. Bertil Ternet, eller jag har haft han som
skolchef på kadettskolan en gång till. Men han gick ju dit. Eller han gick till SAS först tror jag, och var informationschef. Sen gick han till hovet. Han är mycket speciell människa. Det kan jag tänka. Kan man säga. Mm. Ja. Vi är ju alla människor speciella på sitt sätt. Men det är mer speciella än andra. Det är... ja. Pandemin alltså. Världens största blåsning. Inte det minst. Nej. Jag vet, jag tycker nog banksystemet är en större blåsning än fan. Ja, det får man väl säga. Men det ligger liksom på något vis i grund för det här. Hur hade det inte varit för bankstimma hade det kommit något sånt. Det är ju så. Det är ju, jag menar, det är roten till allt. Det är en primär... Och roten till det ekonomiska systemet, det är vi människor. Ja. Sådär alltså. Ja. Och jag menar, är det någonting som man kan tycka att kungahuset inte ska störa? Vi spara in på så är det väl nationaldagsfirande. Ja, och gentemot den egna befolkningen. Jag vet inte. Och sen, hur kommer det sig att de har så dåligt ställt? Vad beror det på? Pandemin och inflationen skriver de ju. Okej, ja, men då vet vi. Det är pandemin och inflationen. Är det monarkiprisinflation? Är det en prisfråga monarkin också alltså? Det kan man ju säga att det men vad var det inte, vad var det Oscar den andre var väl på lite där när han var tvungen att rädda investerare. Ja, han satte in en dusör för sin skull. Med viss ostension eller fan han sa. Ja. Mm. Ja, just det. Med ett kungligt språkbruk. Ja, exakt alltså. Jajamän, och han gjorde det nog uppmaning om någon ändå, så frågade han hur mycket bestämde han då, eller han förstod att om inte jag fixade det där så skiter det sig med det. Ja, men så ja. Ja, och Ryssland utnyttjar Tom Cruise i OS-desinformationen i SVT. Jävla svin. Fan vet om det där med Tom Cruise, alltså jag har en del idéer om det där som jag ska ta med sen alltså. Jag undrar om inte den här Tom Grus har varit liksom lite om så kring sig. Faktiskt. Alla kan ju liksom inte vara som han, vad heter han, Robert De Niro. Hur nu är med honom? Så jävligt bra fråga. Ja. Men Cruise är definitivt intressant. Figur i det här, både för sin Hollywood-karriär och sitt scientolog. Ja, exakt, ja. Stockholm den 3 juni 24 tillkännager Microsoft sin största enskilda investering i Sverige med planer på att investera 33,7 miljarder kronor under 2 år på en molninfrastruktur och artificiell intelligens. Investeringen som inkluderar även en satsning på att lyfta AI-kompetensen hos 250 000 personer. Det har vi pratat om förra gången det här. Och nu kommer det att Ryssland driver en desinformationskampanj för Paris-OS. Bland annat används Tom Cruise AI-genererade röst och falska nyhetssajter för att skrämmas och smutskasta varna Microsoft. Ryssland har en lång historia av att smutskasta OS vid tillfällen man inte själv deltagit i. Och väst har ingen lång historia. Det är roligt att Ryssland har en lång historia för Ryssland. Att Ryssland fanns inte från 1917 till 1991. Då var det Sovjetunionen. Ja, jättekonstigt. Men jag ska inte vara sån och märka. Jo, det ska du visst vara. Jag tror det är bra just nu att vara lite sån. Ja. Men inför Paris-OS då i sommar blandas gamla tekniker med artificiell intelligens, skriver Microsofts hotanalys center i ett blogginlägg. Ja, de två målen är enligt den amerikanska techjätten att dels smutskasta Internationella Olympiska Kommittén, IOK, en hedlighetsmässa är det bara. Dels att skapa oro för våldsamheter. De vill att folk ska bli rädda, frågat i OS, säger Clint Watts, chef för centret i New York Times. Ja. Ja. Jag vet inte.
och hackergrupper som man identifierar som ryska då. Mm. Jag vet inte. Vilka är det som identifierar alla de här ryssarna överallt hela tiden? Jaha, det är frågan man säger. Det kanske varför talar de aldrig om hur de bär sig? Det kanske är någon bekant till Anna Maria Corazza Bildt. You never know before you know, you know. Nej, det vet man inte. Hon är för övrigt in och snokar till närstående till mig. Alltså. Ja. Det är så? Ja. Varför är jag inte förvånad? Nej, jag vet inte heller alltså. Konstigt alltså. Kreml avfärdar de här anklagelserna. Och Peskov, han hävdar att det rör sig om förtal och inget mer. Ryssland och Vitryssland som stöttar kriget i Ukraina får delta i OS men under neutral flagg. Är det Sverige som tar medalj då eller? Mm. Kanske Ukraina. Idrottarna från de här länderna ska granskas av en IOK-panel för att säkerställa att de inte aktivt stöttar kriget eller anställda av ländernas militär säkerhetstjänst. Ryska och vitryska lag är fortsatt stoppade från OS. Mm. Idrott och politik. Ja, Birre Palm säger lite ampert att men ingen annan kan ju utnyttja det här. Nej, så kan det inte vara. Så är det ju naturligtvis. Det är det naturligtvis. Ja. Ja, och regeringen vill tillåta gårdsförsäljning av brännvin nu alltså. Eller i alla fall ja, det går vin, ut, vin och starköl då. Mm. Ja, nu ska de supa ner hela landet. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det här med monopolisering och droger och alkohol. I folkhälsans tecken också. Ja, naturligtvis. Det är svårt att sälja in det på något annat sätt. Ja. Det är ju så va? Ja. Mm. De kan ju inte gärna säga att vi vill ha monopol för vi vill kontrollera allt och alla hela tiden så mycket det går. Och det är så kan man inte säga det. Frågan om gårdsförsäljning är långlivad i svensk politik och regeringen har fått kritik för att processen drar ut på tiden. Arbetet med lagförslaget har beskrivits som komplext och tunga jurister på regeringskansliet har varit involverade. Är det deras tyngd då som gör att de rör sig långsamt genom textmassorna? Eller vad är själva? Det är en tänkbar förklaring faktiskt. Det är inte de bättre. Ja, det är just det. Alltså. En av de mest roliga. Det är just det alltså. Att det är ju en av de bättre. Ja, så de andra är mindre trovärdiga helt enkelt. Ja. Oh. Ja. Ja, jag vet inte. Mm. Det svenska alkoholmonopolet existerar genom ett undantag från EUs handelsregler och experter påstår att gårdsförsäljning skulle kunna leda till att EU-domstolen upplöser undantaget och således monopolen i en rättsprocess. Ja, men det vore väl för jävligt alltså. Va? Mm. Allt som EU gör det dåligt på automatik. Ja. Det går bara att använda det dåliga. Ja, det är en sån, ja, det är sån ja, enäggat svärd alltså. Mm. Ja. Regeringens utgångspunkt har hela tiden varit att monopolet ska överleva och därför föreslår man en begränsad modell av gårdsförsäljning. Jaha. Ja. Mm. Varje kund ska få köpa med sig max 3 liter vin, starköl och andra jästa drycker, källasvalda maltdrycker brukar man ju säga. Ja, och så mest 0,7 liter spritdryck alltså tillrör. Ja, det blir ju lätt att kolla faktiskt. Ja, gud. Om alla går runt med en sån här bodycam, vet du, då blir det. Mm. Ja. Ja. Mm. Ja. Faktiskt, där är man jävla konstigt att sådana där frågor inte har som plats i det här samhället, hör du? Ja, det kan man. Och gjort det så jävla länge dessutom. Men på något vis känns som man har nullifierat precis alla normala egenskaper hos den svenska befolkningen i så mått då. Hur fan fick man? Ja.
De är jävligt neutrala helt enkelt. Ja, det kan, ja, eller ja, ja, men det så, man kan ju något. Säga det, alltså. Det, så man, det kan man göra. Välvilligt inställt så kan man ju... Artigt uttryckt. Ja, lite så. Alltså, det, inte taktfullt, men artigt må hända artigt. Och jag är inte känd för min Jag dansar illa. Ja, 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 jag tänkte på att du menar Katarina klagar mycket. Då. Men i alla fall... Jag klagar. Nej. Hon är för snäll mot dig, alltså. Det är bara så. Nej. Okej. Okay. Mm. Nu lämnar vi den här diskussionen som jag hoppade in. Det var ingen bra innehåll. Jag vet inte varför. Jag vet inte heller det faktiskt. Jaha. Och, ja, men om EU-domstolen trots allt bedömer att bortsäljningen inte är förenlig med monopolet, vad gör ni då? Ja, det är spekulation alltså, men om det skulle inträffa så kan vi inte bedriva gårdsförsäljning som vi föreslår, men jag tror det är förenligt med EU-rätten, säger Forssmeden då. Är det möjligt att dra tillbaka lagen i så fall? Ja, det är min bedömning i alla fall. Och jag vet inte. Ja, det kan ju komma andra kvastar in i... Det kan det göra. Ja. Mm. Vi får verkligen hoppas att det är... Ja, jag tror det alltså. Och här kommer något konstigt och sånt kommer sällan till ensamt i de här tiderna då. Och jag föreslår då att Spendrup som sitter lite dåligt till i Ludvika då. Och ja, då får vi prata med Otto Drakenberg då. Ja, han hanterar sin situation. För de sitter på något vis i något, ett enda sammanhang vet jag i alla fall. De sitter i fler, men ett vet jag definitivt och bestämt att de sitter ihop alltså. De har gaddat ihop sig på något konstigt vis de där. Ja, det var ju märkligt. Jättemärkligt. Mm. Men det verkar ju precis som att Udda blir jämt i alla fall nu. De drabbas ju av Otter hela tiden. Otter kan inte visa sig mot fäktävling utan att det blir konstiga problem. Otter var nå? Ja. Det går ju desto bättre för ABB i Ludvika i alla fall. Ja, precis alltså. Mm. Och Turkiet har uttryckt en önskan att gå med i BRICS alltså. Ja. Tänka sig att Turkiet gjorde det. Ja, eller hur? Ja, vi vill såklart bli BRICS-medlem. Låt oss se hur vi kan uppnå i år. Citerades det turkiska utrikesministern Hakan Fidan av South China Morning Post. Alltså en Kina-tidning. Mm. Det var ju väldigt märkligt. Och det är inte vem som helst som uttalar sig. Alltså, han har hängt med länge den här gubben och varit chef för säkerhetstjänster. Och... Ja. Så är det. Ja, det är ju konstigt. Och mycket som är konstigt nu. Ja, och amerikanska kongressens representanthus godkänner alltså ett utkast till ett förslag till lag om att införa sanktioner mot ICC på grund av dess utredning av Israel. 247 ledamöter röstade för, inklusive 205 republikaner och 42 demokrater. På samma sätt kommer sanktioner att införas mot domstolen för utredningar mot andra amerikanska allierade eller USA självt. Mm. Ja. Då är frågan, ska vi ha nationell lag eller ska vi ha internationell lag eller vad ska vi ha? Jag vet inte. Initialt här känns det som att det måste ju till någon internationell förvaltning, men den kan ju inte stå helt utan sådär rättskapacitet. Alltså, utan det måste den är inte tyngd bakom sig. Det måste bli någon form av... Ja, vad ska man säga? Någon parts militära lagstiftning, krigslagstiftning kanske är tillämpligt. Det var ju tur att USA utarbetade sin den där i tiden så där konstigt. Det ser ju ut som... Ja, precis. Ja, det vet man ju inte riktigt. Och jättekonstigt, förstår du? Och vi kom in på gamla hemmabanor för sådana som... Du och jag då, eller det är mig. Man får inte säga som du och jag i alla fall. Mm, sådana som du och jag är. Ja. Och det handlar om Lisa Page och Peter Strzok. Alltså som har gjort en deal nu med DOJ. Så då reser det ju ett antal frågor som jag ovillkorligen vill ha svar på nu. Alltså. Och jag undrar verkligen vad Trey Gowdy har ägnat sig åt på senare tid egentligen. Och Jason Schaffetz får åka med där också. Sen för att ni ska liksom sätta er in i lite grann det här med Benghazi-gate och med servrar och parallella
små mejlsystem utanför då allt det här. Mm, för det här var sådana grejer som var, fanns på nätet där vid 16-17. Ja, eller ännu tidigare ska vi säga i och för sig då. För... Ja, alltså Russia Collusion-grejen är ju det här med Trump. Ja, men det är ju 16 det. Ja, men det här med Hillary Clinton och Benghazi-gate och det där, det var ju tidigare. Mm. Och med Sidney Blumenthal och att Obama inte ville ha honom anställd. Och där märkte man ju ganska tidigt redan då att den här informationen som Trey Gowdy anför mot Hillary Clinton om till exempel Sidney Blumenthal som inte får jobba med kontakt med Vita huset enligt Obama för Sidney Blumenthal handlar vapen då. Och man använder då Benghazi som en, ja ska vi säga, bastion för det här, men huvudbastionen i Mellanöstern. Det är alltså irakiska, eller amerikanska ambassaden i Irak. Och ja, där har vi ju haft en och annan försvarsminister och annat. Ja. Och så det där... Ja, helt där, utan svenska kopplingar. Nej, det kan man inte säga. Det kan man inte säga. Det är lite konstigt det där. Jag undrar om den kurdiska räven har något att säga om den där grejen. Har han det så lär vi få reda på det, det tror jag. Ja, faktiskt. Men några av de här grejerna var lite så kul. För slår man upp de här numera och så tittar man på så att säga, tidsaxlarna så kan man ju se vad Trey Gowdy har gjort för någonting och vad han har liksom. Men sen går det, när Donald Trump blir president, då blir det liksom, då går det ner. Då försvinner han. Men han är inte den typen alltså. Nej. Han är rätt så energisk. Han är ihärdig. Ja, han är rätt energisk. Det är många av dem som är nu som ger det intrycket. Mm. Alltså allt från Jim Jordan. Ja, och han är ju den enda som, av de här som är kvar. Va? För det kan man säga att de tre var väl lite av kärntruppen då någonstans. Om vi ska säga 14, 15, 16 där då. Ja, fram till Jordan, Gertz och Schaffetz. Och Vintern där. Ja. Och man kan väl säga så här att, och han Schaffetz är ju liksom trevlig och ja, vad ska man säga, men han gick med i något som heter Government Accountability Institute, alltså som startades av Steve Bannon. Det här låter ungefär som att det handlar om ja, hålla staten ansvarig. Låter som det. Ja, det är det också. Vi har hört sådana grejer som låter som så förr. Det är ju så här, det har vi gjort. Ja. Men jag tror det blir annorlunda den här gången. Ja. Det finns förutsättningar för det. Ja. Och när man lyssnar på den, det är en av de få intervjuer eller en av de få så att säga, dialoger man har hört mellan då Lindsey Graham och Trey Gowdy, för de är nämligen från South Carolina båda två. Och båda inom rättsväsendet. Mm. Då slås man liksom av att de där har en massa grejer bakom det här som inte riktigt de håller fram än. Så är det. Ja. Helt klart. Mm. Men då är det ju faktiskt så att den ena är ju en hökig blådåre då. De vill kärnvapenbomba Gud och hela världen. Va? Och det är grej hemma. Alltid utom USA typ. Ja, och en andra här, Trey Gowdy, han protesterar emot att Donald Trump klagar på valfusk och såna grejer. Och, ja, det tycker de flesta demokrater är ganska bra. Det blir lite good cup, bad cup där alltså. Ja, det är speciellt alltså. En klassisk uppställning här. Mm, faktiskt. Och i samband med det här Donald Trumps andra mandatperiod som började när Joe Biden blev resident då. Eller hur vi nu ska välja att uttrycka det då. Mm. Då klev de här herrarna bakåt betänkligt. Jo då. Det var bara Jim Jordan där som stod i bonastövlarna och snickarbyxorna liksom och skuts. Brottades på. Ja, just det. Brottades på. Ja. Ja, det där är ju lite undligt. Men jag tror det sitter ihop alltså. Ja,
Jag ska nog inte utsluta det, nej. Det kan tänkas att de gör comeback i det som kommer. Ja. En annan som gör comeback i de här sammanhangen, det är Laptop from Hell som nu dyker upp i de juridiska kvarnarna och deras malande. Alltså. Och, exakt. Ja. Nu åker den in i det juridiska systemet och FBI säger att den är äkta. Alltså det är ingen chans. Så behöver man inte liksom diskutera den saken. Nu är det färdigt haft med det. Då får vi se vad som händer nu. Precis, det innebär att jag och Conny ska sitta här och förklara det här varje gång det händer en ny sak som alla redan nu fattar vad det här ska leda till. Men det är för att optiken ska vara så. Och det måste bli bilder klara för folk, annars går det inte. Jo, det är spännande. Hur vet vi att det är så då? Därför att det är så för oss med. Det är inte konstigt än så. Ja. Vi må ju veta vad som ska hända på det viset alltså. Men det må vi veta, men vi vet inte hur det kommer att utspelas. Ja, i princip vet vi det också. Men det är inte det som är poängen heller, utan poängen är ju den här folkbildningen. Sen kan ju vi veta vad fan vi vill eller inte vill liksom. Absolut. Ja, det är ju där, det ligger ju inte där alls. Bollen ligger ju liksom att få med sig den breda massan, högsta, lägsta nivån i samhället som beskrivning av hur väl ett samhälle fungerar. Hur tar vi hand om våra gamla sjuka egentligen? Mm. Det är ju där det ligger. Man svåga. Mm. Hur ser man till att inte någon drar enskild nytta av de här som inte förstår bättre? Vem ska liksom, eller ska de få liksom, bara för de är lite, ja, så ska man låta människor driva rov på dem där? Rovdrift alltså. Det är lite frågeställningen tar sig. Ja, är det bra det tror jag? Det är jag helt säker på att det inte är faktiskt. Jag tror att alla förstår. Jag är säker på det med. Ja, jag tror också det är liksom. Det här är inga skitsvåra. Alltså. Ja, och som en blixt från klar himmel slog och ja, blixten ner i kyrkan i Jönköping och eldade upp den här boken om Anskar alltså. Om det är vart så illa förstås. Men det var ju så sagt i alla fall. Att man förvarade sig där. Ja. Så var det sagt. Ja, så var det sagt. Så lyder den officiella berättelsen. Mm. Så kan vi säga. Så kan vi säga. Jaha, och som sagt, det amerikanska valet kommer att slå in i Sverige. En av de sakerna som jag har tjatat om, det är BB-39. Och det är ett slagskepp. Och det är Arizona. Mm. Och ja, vad ska man säga här egentligen? Arizona Good Old Party, alltså GOP, files bombshell lawsuit against en korrupt då Secretary of State efter att ha upptäckt blygsamma 500 000 till 1,5 miljon falska röster eller i röstlängderna. Mm. Det är ingen risk att Sverige har fyllt på lite i röstlängderna. Nej. Donald Trump att han fick jättemycket bidrag alltså. Fick han? Ja, det var jättemånga små bidrag också. Jag var just rök i det tidigt där med mörfinansieringen där. Mm, låg på förkant där. Och det var ju noga, det var bara, men du vet du vad? Vad ska skattemyndigheten säga om det är såna här falska identiteter som har bidragit till Donald Trump till exempel då? Och skattemyndigheten har ju godkänt de här falska identiteterna. Var hamnar skattemyndigheten då någonstans? Ett pinsamt läge. Det kan man säga va? Man kan väl säga att de hamnar i läger och de borde varit för länge sedan. Ja! Men nu är de i alla fall på väg dit. Ja. Och då ska vi säga så här i den här frågan. Det som när det gäller den delen i alla fall, så vi var inne på det här tidigare, alltså med Benghazi-gate och Jason Chaffetz och Trey Gowdy, de förhören som var med Hillary Clinton angående Benghazi, what difference does it make liksom, och de här grejerna, och Obama och Hillary Clintons lilla idé där om att det här var en videofilm på YouTube som gjorde att det blev galet och bara stormade där och mördade så hade så här. Ja, sådana där grejer.
Ja, men såna där grejer. Ja. Ja, men såna där grejer. Ja. Och då till saken hörs här, som jag sa till Conny nyss här, att det var ju länge sedan. Det här är ju inte 10 år sedan, men snart 10 år sedan i alla fall. Mm, 15, eller 2015 ungefär. Och då var det ju en massa diskussioner. Men det man hade gjort först då i de här sammanhangen, det var en historia med IRS där, alltså Skattemyndigheten i USA, som var en grej med en kärring som hette Louis Lerner. Och ni kommer kanske ihåg det här med Tea Party-rörelsen. Mm, det handlar om kolonialism. Tea Party-rörelsen var inte så intresserad av de här kolonialrörelsefasonerna. Där var hon då, Sarah Palin, med också. Mm. Och då visade sig då att han från demokraternas sida hade använt Skattemyndigheten för att bedriva politisk torpedverksamhet för att ruinera människor som betedde sig på ett sätt som skulle missgynna demokraterna. Mm. Och den här Louis... Det känns svensk modell. Ja. Ja. Nej. Men man skulle kunna säga så faktiskt. Och jag tror historien kommer visa att det har varit så i större utsträckning vad folk faktiskt har haft en aning om. Ja, det är bara konstaterat. Den som har varit systemhotande i sin retorik har inte gått så jävla bra för med karriären inom systemet. Nej, det är jättekonstigt alltså. Men sen en annan sak jag tänkte på faktiskt här ändå, men jag tog ändå upp det då, men det är ju han Edvard den 8:e, vet du, med sina flotta smoker. Han gifte ju sig med en amerikanska. Wallis Simpson, ja, precis. Då borde de redan då. Då borde IRS ha fått tillgång redan då, vet du. Ja. Och så kan det väl kanske vara. Ja. Och, men frågan är om man bedömde att det var att man rådde läget på hela grejen just då. Alltså. Men man kan säga, då bosatte man sig där och så bidrade man sin tid kanske. Så kanske man gjorde det. Så hade jag också, tänker man ju i alla fall. Ja. Men ja, det vet man. Mm. Ja, men faktiskt. Mm. Och jag menar då, ur det perspektivet så ser ju Gorbachev ganska liksom, ja, då är det inte lika jävligt liksom. Och, ja, det fanns ju de som var på balen tidigare, betydligt tidigare än så, eller som jag kanske sagt vid något tillfälle, ett i alla fall. Så jag har sagt att senast 1931 måste man ju upptäckt vad det här var för någonting. Ja, senast då faktiskt. Ja, helt klart. Men det fanns inte muskler och möjligheter. Det fanns inte tekniken var tillräckligt utvecklad för att kunna delge människor. Nej. Det är det. Ja. Och jättekonstigt det här med de här karriärerna då som du pratar om. Mm. När Ulf Kristersson var marknadschef och Gunnar Strömmer projektledare tog Timbro emot pengar från oljebolaget Exxon Mobil för att sprida desinformation i klimatdebatten. Pengarna förmedlades via den amerikanska tankesmedjan Atlas Network, som också ordnade prestigeutbildningar till toppmoderater. Det visar hundratals mejl och fax och kopior på transaktioner som Dagens ETC har granskat tillsammans med Supermiljöbloggen, och samarbete pågår fortfarande. Alltså, jag vet inte det där alltså. Men vad är det de säger då? De ljuger alltså, det är uppenbart alltså, om någonting. Är det så att de ljuger om att det finns såna här ekonomiska kopplingar, eller ljuger de om att miljön är mycket bättre än vad den har varit, eller effekten av det som människor gör är mycket mindre eller större eller rent utav? Jag vet inte. Det är inte lätt att veta. Nej. Men man kan väl utgå ifrån att det handlar om makt i alla fall? Ja. Ja. Det får man nog få om makt. I slutändan handlar det om kontroll. Liksom. Ja. Mm. Ja, det är konstigt. Och sitter man på pengaflödet så har man ganska bra kontroll på de som dansar efter det. Ja, men typ alltså. Det är ju så. Ja. Ja, man vet ju inte. Kärnteknologi resonerar. Så köpte oljejätten Exxon. Stora frågan egentligen är, varför inte det här redovisat tidigare? Varför inte vi fått reda på det? Varför just nu? Angår inte det här väljarna? Ja, det är också en bra fråga. Varför kommer det nu? Vad kan det bero på? Ja, vad kan det bero på? Det är uppenbarligen varit så här
länge helt enkelt. Ja, det verkar det ha varit. Ja, det verkar det ha varit. Ja. Och först nu får vi reda på det. Mm. USAs representant röstar ja till ett förslag som syftade att straffa den internationella brottmålsdomstolen ICC, rapporterade Hill. Planerna på att väcka åtal mot Israels premiärminister Benjamin Netanyahu för misstänkta krigsförbrytelser i Gaza pekas ut som anledningen. Mm. Ja, som sagt, på vilket sätt ICC ska straffas är inte känt. Ska man sätta då själva institutionen i finkan eller på vatten och bröd, eller? Jag tycker man ska kärnvapenbomb bara då. Ja. Mm. Strategiska kärnvapen naturligtvis. Ja, jag vet inte. Nej du. Men det där är konstigt. Det är konstigt. Ja, det är det inte alls. Men ändå, vi kan spela att det är konstigt. Då blir vi pedagogiska. Mm, vi fortsätter. Ja. När Douglas MacGregor anför att nu föreligger risk för att USA hamnar på mottagarsidan, the receiving end då, alltså för en riktad kärnvapenattack. Ja, då vet man i alla fall att nu är den här eventuella kärnvapenhotbilden etablerad. Ja, ja det kan man ju säga. Så kan man, säga. Mm. Och till saken hör då lite komiskt då, så finns det ett amerikanskt stridsflygplan som heter F-15 som kan agera plattform då för olika robotsystem, och var ibland ett av dem då kan bestyckas med kärnvapen. Och ja, vad ska man säga egentligen? F-15 heter ju planet, det tycker jag var lite kul också. För om man tittar på kronologin över det här, för det är Söderhamn alltså, flygflottiljen där. Mm. Och flickan med draktatueringarna och såna här grejer. Mm. Söderhamn är ytterligare ett näste i det här landet. Ja. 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 Och F-15 är numera fullt uppgraderad med breddade taxingbanor och servicestationer både in- och utanför flottiljen. Det är rustat för att kunna användas av betydligt större plan än Hercules. Det är konstigt. Mm. Hercules är ju ganska stöddigt plan ändå, som jag förstår. Jag tror att det är ännu större plan. Mm. Ja. Jo, men Hercules är stort, men det står... Ja. Mm. Det är ju hyfsat stort i sig alltså. Mm. Man kan väl säga, det är inte sådär gummånga militärplan som är så mycket större än Hercules, va? Ja, det beror ju på liksom. Men det finns ju bra, riktigt jävla stora plan alltså. Sådär, så att det, men det här är ju liksom, ja. Och vad, det här med vad Vladimir Putin sa ju någonting i något tal här också. I slutet förra månaden, det är inte så många dagar sedan, så alltså, det är storleksordningen en vecka sedan då. Mm. Mm. Ja, men där sa väl någonting i stil med det här med tillhandahållande av ja, geografiskt gynnsamma utgångslägen för anfall då, motsvarande UFA då. Mm. Så är det. Då skulle de som gjorde det skulle då bli ja, strategiska mål på en gång då. Och då kommer man ju inte sitta och vänta fram eller på inkommande då från rysk sida. Är det så att man ser att man förbereder sig eller börjar truppansamlas och så vidare, så här, eller ja, kraftsamlas. Mm. Då kommer man agera i saker. Det är mycket lättare att skjuta sönder skit när de står på marken där borta än har de svärmande över skallen. Liksom. Mm. Helt klart. Inte heller jättesvårt att förstå. Nej. Om man inte är helt förblindad av ett rysshat eller ja, rysskräck. Och som sagt, Matt Gaetz, han är på Garland alltså. Mm. Judy Garland. Nej. Ja. Likkistor placeras vid Eiffeltornet, anklagar Ryssland. Ja. Ja, jo, det är klart att ryssarna åker in i Frankrike och placerar 5 stycken likkistor när vägen. Mm. Ja, det är också gjort av ryska. Ja, klart. Det förstår man ju med en gång att hela Frankrike blir totalt demoraliserat. Ja. Så nej, ja, det är klart det är... Ja. Helt klart. Det handlar inte alls om någon opinion eller någonting. Nej, där. Nej.
Och sen, ja, Queen Olga av Jugoslavia. Mm. Som använder en tiara här. Och de är ju släkt allihopa. Ja, ja. Ja. Det har ju varit hela poängen med de här kungahusen. Mm. Att locka på det. Mm. Mm. Så, mm. Ingen katt bland hermelinerna helst. Ja, nej. Det höll ju inte hela vägen, det kan man inte säga. Nej, nej. Jaha, drottning Victoria då. Mm. Och hennes ja, man Albert från Sachsen-Coburg-Gotha 1861. Det är ju liksom... Ja. Ja. Och Sibilla lite senare på samma hus. Ja. Ja, väldigt underligt. Och tiarerna här, de är ju väldigt känsliga de där. Ja, det verkar ju vara så. Jag, mm. jag måste ju känna att jag är hyfsat. Jag har aldrig varit intresserad av guld och juveler. Nej. Ja. Faktiskt. Och jag tror att det här är någonting som ja, är på väg upp. Ja, ja. Det är svårt att tro något annat. För hur den vänder och vrider på det så är det en stor del av historien. Det här med kungar och ja, det här Disney-slaget. Ja, fast kan... det är, eller hur? Man kan säga att det är en stor del av historien. Den officiella historien. Ja, och det kommer visa sig att den är förvånande liten. Mm-hmm. Ja, däremot så kan man ju säga så här att man har gjort vad man har kunnat för att den ska framstå som väldigt betydelsefull och men nu går det går ju inte längre. Hur ska man göra med de där jävla byfånarna som vi har då? Va? Som håller slotten stängda det enda nationaldagen för den svenska befolkningen jävla åsner liksom. Är det svårt att fatta? Ja, om ni ska och inte ska ha öppet då och inte ska mana och liksom peppa befolkningen till sammanhållning och så vidare så där. Vad fan är det då ni ska göra? Vad är det liksom, ja. Mm. Vad får vi för pengarna, säger de som betalar något. Alltså. Skuldmättnad, så här och då. Mm. Ja. Ja, det. Är det lite märkligt det där? Jimmy kanske har svaret. Ja. Det är klart Jimmy har svaret. Jag håller fortfarande på att vi får han som statsminister här i svenskarna. Ja. Kom. Ja. Men vi får läsa i. Det hänger ju så jävla mycket på vad som händer i omvärlden fram till 2026 när vi ska ha val här. Vi får se. Ja, men jag tror att vi måste ju i alla fall ha ett... Alltså, det får väl finnas några presentförpackningar tomma då. Och för de som... Ja, whatever liksom. Mm. Det kommer i alla fall inte ske några stora grejer som inte... den rådande förvaltningen förespråkar. Så är det helt garanterat. Mm. Det är därför jag inte känner mig sådär svinorolig här. Det är inte utsikten på den. Mm. Nej, det finns inget. Ja, Timbro skriver då försvarsflykt in i framtiden. Mm. Mm. Ja, jag vet inte. Ja, det är de vi just diska av som hänger ihop med Exxon, Mobil och Moderater och tänka så. Ja. Ja, det är lite speciellt alltså. Och svenska domstolarna, vad är det som drog igång lavinen av domstolarnas och åklagarmyndigheternas hänvisning till GDPR för att vägra lämna ut handlingar. Och varför har de bestämt sig för att följa John istället för att invänta hur Högsta domstolen tar ställning till det hovrättsärende som överklagats? Ja, vad beror det här på? För att någon har inspirerat dem till det. Ja, så kan vi säga. Så kan vi säga. Mm. Ja, men det är ju otroligt alltså hur mycket kungabilder och jag blir ju liksom ja. Och det är samma gäng liksom och det är nya kopplingar och så vidare. Det är ju, det måste ju vara en orgie det här närmast för
läsarna av Svensk Damtidning och Hänt i Väcket och såna grejer. Ja, det är lite önskan mormor levde nu och fått ja. Läsa det här. Hon har ju haft massor att läsa som hon inte hade en aning om. Hon var nog inte helt dålig på det där. För det där fanns... Nej, det fanns ett gediget... Fast kungatidningar när man växte upp. Ja. Det gjorde det. Det var Romernas värld och Bedrönt och... Ja. Lån fanns något som hette. Året Rom. Ja. Mycket korsord också. Ja, det är just precis, ja. Mm. Ja, det är ju hejdlöst vad det håller på. Och som sagt, den första bilden är ju passande, den svenska kungen där. Var på något vis ett hinder för att prins Philip skulle bli något annat. Det är ju lätt den uppfattningen man får. Ja. När man läser den här texten och ser den här bilden. Mm. Vadå, var det han som var hindret? Eller hur var det ihop med det här? Ja, prinsessa Margareta och prinsessan Desiree med sina barn hos prinsessan Sibylla. Ja, och vi ska inte glömma heller då när de begrådde hon Elisabeth när hon gick och dog. Mm. Att svenska kungen satt väldigt, väldigt långt fram. Han är då räknat som väldigt nära släkt. Mm. Och med i de miljöerna så, ja men det räknas ju sånt och de... Mm. Och det där är ju konstigt alltså. Va? Nästan lika konstigt som att kungarna förlorade makten och göra egna pengar. Ja. Men de fick behålla sina bilder på myntet och sedlarna i alla fall. Det var ju gud. Ja. Mm. Och nu handlar det om Sehornos alltså. Ja. Journalisterna alltså. Tivornshuset i Solna ägs av PP Pension, mediebranschens pensionsförening. Huvudmän i Journalistförbundet, Unionen och Mediaföretagen. Var de två förstnämnda har representanter i styrelsen. Och 2015 hyrde ett företag som hyr ut lägenhetshotell inse på bottenvåningen i huset. Och sedan dess har huset förvandlats till en bordellverksamhet och blivit populärt tillhåll för sexköpare enligt Hem och Hyra. Mm. Och ja, jättekonstigt alltså. Jättekonstigt, men ändå inte helt opassande på något. Nej, faktiskt alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad fan ska jag säga. Det gäller ju journalister, politiker, allihop detta. Men vad fan skäms? Skäms ni inte? Har ni ingen skam i kroppen överhuvudtaget, eller? Nej, det verkar faktiskt inte så. Det verkar ont om det. Ja, hur kommer det... Med det sagt så jag har inte mycket för att skämmas för. Men hur kommer det sig då att en sån här central strukturell enhet inom journalistiken bor tillsammans med det här och det inte sprider sig vidare för att liksom skapa ett medialt tryck på att det ska upphöra? Mm. Hur kommer det sig? Men det är några som borde kunna få det att upphöra, så är det för journalisterna, för de har väl ändå möjligheten att fästa uppmärksamhet på det. Ja, men det kan man ju tycka. Det kan man fan tycka, och ändå har det inte hänt. Nej, vad kan det bero på? Ja. Och sportjournalisten Robert Laul, som tidigare bodde i huset, tycker att det är bedrövligt att fastighetsägarna inte har agerat. Att inte fastighetsägarna satt stopp för den här skiten, det är ju bedrövligt, säger han tidningen. Journalisten Linus Fremin, mest känd som tv-kritiker i SVTs morgonstudion, också kritiskt. Han bor fortfarande kvar i huset. När jag vaknade i morse tänkte jag först att allt varit en mardröm. Men så var det ju inte, säger Linus då till Hem och Hyra. Okej. Ja. Ja, det där var det. Ja. Mm. Ja. Ja, som sagt. Och där sitter Saren på en stubbe. Ja. Ja. Det var det sista kortet som togs på honom tydligen. Ja, men det verkar ju som hela det här kunga prylen då som har funnits, de var ju släkt allihopa och det var ju ett sätt för då den djupa staten eller kolonialväldsmakten då, de privata intressena där, att hålla länderna i herrans dukt och förmaning.
Och skuld och börda föll på, ja, kungen i fråga då. Ja, eller tsaren då. Ja. Namn och funktion som sagt, men det ska man också ha klart för. Alltså att tsarfamiljen var också väldigt mycket släkt med kungarna i Europa. Ja, väldigt, väldigt mycket släkt. Alltså. Väldigt mycket släkt. Ja. Ja, man undrar ju där hur det var då med han, Finlands pappan där, alltså Mannerheim då. Jo, det ser du. Det undrar man. Ja, jag sitter vi och undrar. Ja, jag undrar katalogkorten. Undrar som flundrar. Ja. Och Turkiet som sagt med hemska ögon, två stycken på bild här alltså, med hemska ögon, två stycken. Ja. Och ja, NATO planerar att truppifiera fronten, ja. Vi kan säga att krigsoptiken rullar på som den ska. Precis. Ja, det är det ska vara. Och Nigel Farage har gått om självförtroende nu alltså, för han ställer upp i det brittiska valet 4 juli alltså. Ja. Efter att först sagt att han skiter i det, men han ångrar sig. Ja. Det är konstigt alltså. Och han, Rishi Sunak, han verkar ju sitta i skiten så det räcker alltså. Det verkar ju inte bli något kvar av det där. Och vad händer då? Nej. Vad händer då, Conny? Ja, då kommer ju Boris Johnson och anklagar då alla demokrater i världen för, eller alla demokrater i USA i alla fall, för att fuska mot Donald Trump. Jag vet, verkar de där känna varandra, Donald Trump, Boris Johnson och Nigel Farage? Känna, jag vet inte om de känner, men de känner nog till varandra i alla fall. De har ja, så, alltså, namn. Epoch Times chef i USA griper för penningtvätt. Ja. Då är han ju det. Då är han ju det. Och det kan vara mycket väl stämma. Ja, det kan det väl. Nej. Så är det. Ja. Ljusare tider väntar i svensk ekonomi också. Ja, jo, det är det. Men, ja, visst. Nej, men det kan inte. Ja, men då börjar jag toksvätta så här, få andnöd och allting. Alltså. Det skulle jag vara. Ja, men jag får mig att du skriver något om det. Men, ja, nog, så kan det nog vara. Ja, visst, absolut. Men det kan nog ta ett tag. Ja, det är några fler saker som ska in i den här bedrackelsen. Mm. Ja, men inte minst i tidsperspektivet. Ja, och när det kommer den här filmen då, om rökstenen då naturligtvis, och då kommer det dagen efter Svenska Dagbladet alltså, om språket då, hur viktigt det är och så vidare i svenskan. Ja, när svenskan blev ett eget språk, det har varit jävligt länge faktiskt. Ja. Mm. Sen det lät då som det gör idag liksom, men när man språk är levande, man ska vara levande, måste det vara, men de ska helst vara, vad ska vi säga, omanipulerade. Ja. Alltså utveckla måste det måste man göra alltså. Va? Men de ska helst inte manipuleras. Nej. Och så blev det helt mixigt på en gång då. Ja. Alter Equity Partners. Ja. Vi har allt mix som dyker upp och tjackar då. Renewcell. Ja. Han har en mix av ägande där uppe i trakterna. Ja, det är bara såna här miljögrejer också. Insa. Tänka så här. Jaha, mix. Jag såg förresten att regeringen hade gjort någon Östersjö insatsplan där, så han. Ja, men det är centerpartisten eller han liberal eller han Mohammed Marock eller vad fan heter. Demirok. Ja, just det, så heter han. Han var ju inte nöjd naturligtvis och så där, och det var alldeles för lite och alldeles för, och fan, jag har ju rätt i sådär, men fortfarande ett enda ord om vad som händer med ett innanhav när man dämmer upp och reglerar alla tillflöden till det. Det verkar vara lika jävla svårt i det som monetärmekanik. Det är helt otroligt. Ja. Jättekonstigt. Det är lite konstigt faktiskt. Mm.
Mm. Ja. Så fick vi med Elban och Östersjön också. Ja, precis. Ja, men det där är ju ändå jävla viktigt faktiskt. Jag menar, kan man säga. Hur blir, ja, det kan man fan med göra. Om Östersjön, då, vad händer då med landet runt omkring där? Det kan man också fråga sig. Mm. Ska de bara vara banker där sen och finansiell tillväxt eller vad? Ja, jag vet inte. Det måste vara så det är tänkt alltså. Om det är tänkt så blir det tåget. Ja, men kanske så. Kanske. Ja. Ja. Faktiskt. Mm. Ja. Och en whistleblower där, Ryan Hartwick, ja, hade dold kamera på sig 9 månader och jobbade på Facebook. Mm. Ja, det är, så är det. Så är det, ja. Precis. Ja. Och Trump tackar Boris Johnson för det, ja, idoga stödet alltså. Mm. Ja, så är det. Samtidigt som man säger att det kanske, han tänker att det är kanske tid att bara gå efter de interna, ja, fienderna. Ja. Säger Donald. Ja. Och ja, det kanske det är. Sådär med ett halvår knappt kvar till valet. Ja, det lär inte vara någon större idé att göra en vecka innan alltså. Nej. Jag tror det kommer mycket rättsligt efterspel efter valet. Det är det. Ja, vi får se. Ja. Och Scott, jag tror det knappast blir liksom något avslöjande av valfusk 2020 innan det här valet. Det Nej, det tror inte jag. Så det måste ju ta sig. Ja. Det primära är väl att göra det här som Arizona gjorde, va? Alltså till att man inte kan fuska i det kommande valet. Mm. Då spelar ju resten en mindre roll. Det är bara liksom, det är då är det bara administrativt kvar liksom. Mm. Napolitano och Ritter åkte av planet. De skulle till Ryssland. Ja, fast Napolitano. Ja, jag såg det också. Han, det var länge, det var personliga skäl tydligen. Aha. Men Ritter, han valde något annat. Den, ja. De passet för så att det är att du får inte åka. Ja. In the land of the free and brave. Ja, just det. Och det här tycker då Maria Sakkarova är väldigt speciellt. Och frågar sig om det här är gjort under första tillägget eller det fjärde. Man kan ju säga att hon är jävligt giftig och sådär. Det kan man göra. Men samtidigt så det läggs ju upp bollar för fan som inte ens Jimmy Åkesson hade missat. Ja, ja. Ja, de framstår inte som världens största demokrati i USA. När det... Nej, men de gör ju inte det. Nej. De framstår mer och mer som en polisstat. Fasciststat. Jag vet inte. Jag tror det känns ju lite grann som att det är ju själva meningen, syftet alltså. Jag hoppas verkligen att det är det. Ja. Man kan ju säga så att säga, hur skulle det inte kunna vara syftet? Nej, det vet jag inte. Nej, det är ju så det är. Ja. Och som sagt, det verkar som att hela jävla högerfalangen spricker i Storbritannien. Mm. Det är mycket som spricker nu. Inte minst månföreställningen. Precis, ja. Och jag menar, hela det politiska partiserandet är en stor jävla månföreställning. Ja. Det kan man säga. Aha. Styrka i partiseringen. Ja. Och det visar sig nu, förstår du, här i kriminalvården i Sundsvall har kommit fram till att de här fina 112 lägenheterna som finns i Torp Sammar har man kommit på. De kan man bygga fängelse av. Mitt i bebyggelsen. Ja. Det är inget nytt för de byggnaderna, för man kan säga på sätt och vis som de fungerat som fängelse förut också. Utan murar. Ja. Mer ekonomisk fängelse för de stackarna som var där. Ja, kan man ju säga. Det är svårt att ta sig därifrån. Mm. Och naturligtvis vill inte grannarna ha ett fängelse. Nej. Jag förstår självklart så, Anna, men var ni glada att de inte gör era hus till fängelse också? Ja. Mm.
Ja, jag vet inte. Det är lite udda nu. Ja, det är det. Men du delar ju någon där i går, ja. Vilken? Himmler Solution. Ja, alltså, det går det. Ja. Ja. Kommer att alla kungar nu och sluta dela så jävla mycket kungar. Ja, jag tror de kommer till med en anledning. Ja. Ja. Så de kommer nog kanske för att du ska det. Ja, så kan det vara. Så kan det vara. Mm. Så jaha, det vara. Och det här Himmler Solution där, det är ju lite udda. Och det sitter ju ihop på andra sätt då som vi har pratat om rätt så rejält. Ja. Alltså. Och som vi dessutom är ganska ensamma om att prata om det. Ja, faktiskt. Det här med Hewitt från den amerikanska Swedish Match och ja, den här Kärten då, massören och de här finns ju med i de här filmerna. Jag har delat väl två. Och det är ju märkligt alltså. Mm. Vilket jävla dubbelspel det har varit. Och om man nu säger så här, om det nu är så att det har varit ett dubbelspel, då är det ju inte så särskilt mycket av verkligheten som har redovisat överhuvudtaget. Eller hur? Så är det ju. Så är det ju. Och det innebär ju liksom att då finns det en hel del andra ovillkorliga konsekvenser man måste kunna komma och dra av det här. Mm. Och då kan man väl säga så här att den historia som vi har fått oss till livs, det är ju den som har legat till grund för vad som har skett sen då i utvecklingen. Men det håller ju inte ihop alls som det väl blir på det här viset. Gör det inte. Och så går det inte heller med den här Stalin då, hans galenskaper och så vidare. Det talar ju snarare för att hela det här caset gick ut på att Ryssland skulle angripas och så fick den här lilla mustaschgubben då göra huvudjobbet. Och så måste det här fortsätta med kalla kriget och som också gick ut på samma sak och så vidare. Mm. Ja. Målet är ändå business och det monetära systemets fortlevnad. Ja. Och då behövs det naturresurser. Och de ligger i Ryssland. Ja, de ligger på andra ställen mer då, men Ryssland har inte minst av dem. Nej. Nej. Och det här kommer att komma igen nu alltså. Oh, ja. Mm. Så är det. Och det måste komma igen, för om vi inte ska göra samma skitmisstag igen så behöver vi ju. Det är ju inte görsvårt det heller att fatta. Mm. Hur surt det än kan smaka. Ja. Ja. Och ja, det här med släkten Mountbatten alltså. Mm. Mm. Ja, man kan verkligen fråga sig alltså hur det här är. Det kan man göra. Ja. Man kan också fråga sig hur det kommer sig att vår utrikesminister missar ett inrikesflyg till Sundsvall. Det kan man fråga sig. Nu hinner jag knappt med så snabb över kungarna. Du måste ju säga någonting om de här nej, kungarna. Det finns ju. Nej, jag håller bara med. Alltså, det är inte bara det här med inom, utan det handlar ju om att säkerställa, eller i alla fall säkerställa med viss trovärdighet alltså, att de här blodslinjerna faktiskt, eller som det som vi har då, koncessionsordningen. Mm. Ja. Det är klart att det är. Den är ju jävligt viktigt alltså. Inte minst då när du går ännu längre tillbaka då och förstår då att det var ju kungarna som hade den monetära makten. Ja. Så de blev av med någonstans längs vägen. Och det är alldeles ypperlig kuliss att gömma sig bakom. Mm. Det har ju uppenbarligen fungerat väldigt länge. Men ja. Nu är ju hålen större. Nu är det fan inte helt mellan hålen längre i berättelsen. Nej. Ja, fan konstigt alltså. Att de inte kan ordna en sån sak åt en minister alltså. Ja, jag tycker fanns ingen helikopter eller någonting. Ja, eller ingen säkerhetspolis som hade blåljus eller... Nej, ingenting fanns det. Mm. Och Donald Trump tros vara en direkt avkomma till Rurik. Ja, så som etablerar Ryssland. Jag vet inte vad jag ska säga längre alltså. Jag passar på det här bara. Mm.
Ja, jag vill se ett längre resonemang och lite mer grund för det här innan. Ja. Man kan ju i alla fall konstatera att det är någonting med det här med vikingar och Rurik som inte vill gå bort. Alltså, ja, nej, det är hela tiden. Så. Det är de mest märkliga sammanhang. Ja. Konstigt alltså. Kommer den här rökscenen i källan till Sveriges historia, ja. Mm. Var det igår det, eller? Förrgår? Nej, det var vi inne på förra gången, eller? Eller var det? Ja, visst. Vi är nere här på det vi åt sist. Ja. Ja. Och det är ju lite sådär. Nu trappas det på. Det går på djupet på kungafamiljerna. Det är uppenbart att de här koncessionsordningarna och blodslinjerna, den där röran måste nog redas ut, alltså. Jag kan säga så här, jag tror att redan att kräva att nu gällande lagstiftning måste understödjas av naturvetenskap i den meningen att man DNA-testar de här jävla kungahusen. Mm. Ja, det kan man ju börja då med om vi ska ha. Om frågan reses över detta så finns det ju, det finns ingen som helst anledning att inte DNA-testa i så fall. Nej, men alltså själva, för det är ju massa sådana gammalt skit. Och om det inte håller streck för det då? Ja, då kan vi ta bort hela jävla skiten direkt alltså. Mm. Ja, visst. Det är klart. Mm. Och nu när de dessutom inte har budget för att hålla på med, men de andra pengarna, vad gick de till då? Bra fråga, va? Mm. Vi kanske ska fråga dem, ber dem redovisa. Ja, till exempel. De borde ju ändå på något sätt, kan man ju tycka, att de borde ha lite redovisningsskyldighet. Jag vet inte hur mycket de har. Ja, de går inte de går ju inte att åtala, så det spelar ju ingen roll. Det har du en poäng. Ja. Mm. Är det ingen av dem som går att åtala? Jo, det tror jag. Det är väl bara kungen, jag tror, som inte. Det är bara kungen. Mm. Men ändå. Allas lika värde. Ja. Men så är det. Humanitära stormakten. Ja. Som har ett demokratiskt valt kungar. Eller om det är kunglig demokrati. Men det är fan helt exakt hjärndött. Ja. Alltså. Mm. Det är helt jävla makt. Och eftersom det här handlar om folkbildning, det gäller att få massor av människor att förstå i en tillräcklig utsträckning. Det gäller att förstå tillräcklig monetärmekanik. Det gäller att ha tillräcklig en tillräckligt utvecklad självbild för att självkänslan ska bli sån att man förmår se på sina känslor och grundande värderingar med större normalitet, alltså inte i affektion, alltså. Mm. Inte dras med i precis. Mm. Låta logiken triumfera lite mer över vansinnet. Mm. Det tycker jag var bra uttryckt faktiskt. Mm. Men med det sagt så jag har min favorit när det gäller logik. Även vansinnet har sin logik. Det har den absolut, men... Men jag säger absolut inte emot det. Tycker jag låter som en bra målsättning. Ja, mm. Faktiskt. Ja, nej, det är speciellt alltså. Framförallt den här oron, all den här rädslan, den bör man försöka släppa så mycket som möjligt. För den gör varken till eller från. Eller det gör den, gör ingenting bättre. Nej. Det är ju som det är. Det är som jag har sagt någon gång. Så här, sen har jag att vi har fel om det här, att det blir ett kärnvapenkrig. Mm. Och vi dör allihop. Så den enda skillnaden mellan mig och andra i så fall är att jag oroar mig det hela vägen fram. Ja. Men nu blir det inget sånt kärnvapenkrig. Nej, det är det jag säger. Men skulle vi ha fel i det och det blir ett sånt, så då dör vi allihop liksom. Och jag oroar dem inte på hela vägen. Nej. Så är det. Och med det så har vi traskat runt i det kanske kortaste vi på väldigt länge. Men det beror å andra sidan på att det här kommer liksom att... Det beror ju på att det blir, i och med att det blir tydligare och tydligare ju mer man vet och förstår, desto mindre har man att säga om det när det kommer upp. Vi har inget på att säga nu. Nej. Det var lättare när det fanns liksom, så är det naturligtvis. Så lätt slipper vi fan inte.
Men, nu har men det är svårt liksom att säga. Ja. Alltså varför är då kungahusen så viktiga, de här penningmonarkierna, varför är de så viktiga? Jo, de utgör alltså en del av det ekonomiska fundamentet för penningmakten, det här man tillskansar sig på lite olika sätt. Men i huvudsakliga drag så är Skandinavien kärna i de här kungahussammanhangen. Och de här så kallade blodslinjen, som är egentligen ett tyskt kungahus och Coburg-Gotha. Och det är därför alla de här bilderna kommer. Och så kan man försöka se, men de sitter ju inte ihop. Det där var ju konstigt, hur kom det bli så där? Det är de före där. Och det är ju en jävla massa kopplingar man måste hålla reda på i det här. Ja. Och jag tänker inte ens försöka, ärligt talat. Nej, men vända jävla detalj och släcka och namn på dem. Där. Det räcker ju, du förstår den stora bilden och hur de varit inblandade och så här. Ja, visst alltså. Ja. Och hur det här har... Jo, men jag tänker inte låta någon utav dem bli träd som står i... Nej, men och sen över tid då, vad har hänt då? Och om man ser bak till Gustav III:s dagar, man ser mordet på maskeradbalen där och på operan, och sen så har man då, ja, något form av tumultartat med Gustav IV där, och sen kom Karl XIV Johan där runt 9, som var det någon form av konferens eller så, en kongress kanske vi ska säga i Wien då 14-15 där, och det var neutrala stater, Schweiz, Sverige och San Marino. San Marino Och så vidare. Ja, jo, sånt är det kan man ju, det är bra att veta. Men sen vilka, att de, den men, kungen hade 9 systrar. Ja, men det är bara för man ska ha liksom, så att säga, mönstret klart för sig under. Mm. Hur kunde de ta sig ur det här? Och det för det som hände samtidigt i det här, det var ju att religionen började få stryka på foten som maktmedel. Och politiken kom in istället. Ja, industrialiseringen kom in. Det var liksom, folk började hamna i mycket större population, mycket tätare, det urbaniserades. Och det innebär att informationsrörligheten förändrades, och då måste man ha nya styrmedel för det här. På landsbygden gick det fortfarande att köra med Emil i Lönneberga stöket. Alltså. Speciellt som de körde på latin dessutom. Men för att få ett begrepp om när telefonin, eller vad ska jag börja med, kanske säga, när järnvägarna etablerades, så i ganska snar anknytning till det, eller hack i häl skulle jag säga, så kommer då telegraferna och sen kommer telefonerna. Och då går det ju rasande snabbt med utveckling med informationsrörligheten. Och då görs ju inte de här gamla strukturerna gällande längre. Och det går ju inte att säga att kungen kommer och hej och hå liksom, när de börjar kunna ringa till varandra. Det går ju inte liksom. Annars kunde man ju hålla en hel småstad på tå hur länge som helst med kungabesöket liksom. Oh ja. Och så vidare. Så då, man har ju liksom fått anpassa det här efterhand då. Vad som har velat eller inte, och allting har egentligen styrts av den tekniska utvecklingen. Ja, precis alltså. Mm. Den i samhället rådande teknologiska utvecklingsnivån fick man lära sig någonstans för länge sedan. Det är ett bra uttryck. Ja. Styr ganska mycket, en ganska viktig faktor i helhetsbild. Precis. Ja, kära vänner, med det så säger vi väl tack för idag, den här piglördagen, och önskar er en trevlig piglördagskväll, så hörs vi senast på fredag. Så lär det nog bli. Det är bäst.